Radio Adventkyrkans musikprogram. Ja, vad trevligt att just du sitter där. Och du brukar lyssna till våra program? Nej. Men musik tycker du väl om? Nej. Jo, lyssna på det här. Det här är våran signaturmelodi. Nej. Återigen är du hjärtligt välkommen. Sista tiden så har jag nästan bara spelat musik. För jag trodde att de flesta ville lyssna till musiken helst. Men då kom det en person och sa att hon väntade och väntade på att jag skulle säga något och prata om någonting. Och var besviken när jag inte sa så mycket. Ja, ja. Smaken kan nog vara olika. Men idag ska jag prata lite om någonting som berör alla människor. Vad då? Ja, det får du höra så småningom.
Ja, det var Röda glas från en CD som heter Sköna flöjter. Jag går omkring här på gatorna i city och funderar på människorna. Jag öppnar dörrar för folk, men jag får sällan ett tack till svar. Ibland så är jag nästan frestad att säga varsågod. De märker inte ens om man gör en tjänst. Och har du märkt att det är ofta som människor går rakt på en? Om man inte hoppar undan så skulle man krocka med de flesta. Jag viker alltid undan. Men det är sällan den jag möter att den viker undan. Hur kommer det sig? Ser de inte? Eller bryr de sig inte? Eller kanske de anser att andra ska vika undan för dem? Är det själviskhet? Eller hänsynslöshet? Eller kanske att de är smått eller eventuellt stort bedövade av alkohol, rester av sömntabletter eller valium eller kanske något ännu värre? Ja, jag vet inte. Vad tror du? Jag har märkt att många tackar inte numera när de får något. Varför? Tar de det för givet? Eller är det en trend idag att man inte ska tacka och visa uppskattning och vänlighet? Ja, vad tror du? Den här melodin heter The Heart's Cry. Sedan heter Riverdance. Är det bra det här som händer? Kommer vi att få en bättre värld om vi alla struntar i att tacka, att vara artiga och resa oss för en äldre till exempel? Att resa sig för en kvinna, för att hon är kvinna, det är det väl ingen som gör längre. Finns sådana gentlemen? Ja, hur är det? Vad tycker du? Behöver vi inte ett leende ibland? Och en hjälpande hand?
och en liten tjänst som lyser upp en grå dag för någon som redan dignar som det är. Skulle inte alla uppskatta en person som har ögonen öppna för andra och ser behovet och bryr sig om att sträcka ut handen och hjälpa? Tycker inte alla om ett vänligt ansikte? Ibland när man går här i Stockholm då kan man undra om folk är lite skadade. Om man går till exempel i en sån stad som New York, då behöver man inte längre undra om en del människor är skadade. Det är väldigt tydligt. Men vad är de skadade av i så fall? Av själviskhet. Av en hårdhet man länge omhuldat. Eller av vad? Allt vad i viljen att människorna skulle göra eder, det skulle i och göra dem. Det här var Fjeder som sjöng Var är den vän? Det var en gång en taxichaufför som alltid försökte vara vänlig. Det är ju så att taxichaufförer ofta får ta emot människors förtroenden. Och den här mannen, han försökte alltid att hjälpa och trösta och lyssna. Han steg ur och öppnade och stängde dörrar. Bar väskor och paket, öppnade portar och såg till på kvällarna så att kvinnorna kom väl innanför porten innan han åkte. Gamla hämtade han och hjälpte ner till bilen. Och det finns såna här taxichaufförer, jag vet det. Det är fina människor. En av hans stamkunder dog och efterlämnade ett stort arv
och det testamenterades till den här taxichauffören just för att han var så vänlig. Och han blev förstås glad, för han var ingen rik man. Och i sin glädje så berättade han det här för de andra taxichaufförerna på stationen. Och en av dem tänkte, jag ska göra likadant, så kanske jag också får ärva en stor summa pengar. Och han arbetade och han arbetade, och han var så vänlig. Han höll på månad efter månad och levde upp till det här idealet. Och tiden blev till år, men inget arv kom. Så en dag så sa han, okej, att det inte kom några pengar till mig, men jag tänker i alla fall fortsätta att vara vänlig, för mitt liv har blivit så trevligt och jag trivs verkligen med det här. Och jag har fått så många vänner och mött så mycket vänlighet tillbaka. Så det här, det ska också i fortsättningen bli min musik. Om jag kan ge var kören från vår skola Ekebyholm som sjöng Om jag kan hjälpa någon. Det finns så många sorgsna människor, så många som är trasiga. Det finns till och med unga människor på 16 år och sådär som känner sig så nedslagna att de inte ser någon ljusning alls. Behöver de inte oss människor? Vad händer med hela vårt samhälle om vi alla låter klimatet kallna på det här sättet? Det går så långsamt så vi märker det inte alltid. Men jag tror att det håller på att bli kallare. Låt oss spjärna emot, hörni, allihopa, och försöka att sprida lite vänlighet. Jag vet en person
som har till mål att säga något vänligt eller berömmande till varenda människa han möter eller kommer i samtal med. Det kanske inte lyckas alltid, men han försöker. Och du, ett leende, det går så snabbt att åstadkomma och det är lika effektivt som ord. Tacka när du får något. Lägg märke till vänligheter från andra människor och tala om din uppskattning. Säg tack. Det hör faktiskt till folkvett. Börja idag. Bestäm dig. Jag ska börja och bli trevligare idag, vänligare, mer tacksam. Jag vet att vi kan inte själva lyfta oss i håret. Det är bara Gud som kan ändra om oss, men han hjälper dig säkert, om du vill. Det här är en sorts kärlek. Det är som den olja som gör att livets hjul snurrar mjukt och fint. Och inte minst, man blir glad av det här själv. Det finns så många ledsna människor. Människor som verkligen har det svårt. Det finns en melodi, den jag ska spela för er nu, som låter så här ledsen. Och den har ett så vackert namn, tycker jag. Våta vingar flyger tungt. Människa som har våta vingar och flyger tungt. Livet är kanske inte lätt. Jag önskar att jag kunde göra någonting för dig. En liten sak kan jag göra. Du kan få en bok gratis om du ringer 21 20 24. 21 20 24. Du har hört det numret förut. Du får den här boken gratis på posten. Den heter Livslust när det är som värst. Och jag kan läsa upp vad kapitlen heter. Får du en uppfattning om det? Finns det någon där ute som lyssnar? Det går att tygla rädsla. När du inte kan förlåta. Livslust när det är som värst. Och när kärleken sitter i ryggmärgen. Så ta gör slag i saken nu och ring 21 20 24. Den kommer till dig gratis på posten då. Och den lilla boken på 60 sidor heter Livslust när det är som värst. Och nu ska Göran Stenlund sjunga för dig, Fader i himlen. Fader i himlen,
Och så vill vi påminna om den här lilla boken Livslust när det är som värst. Telefonnumret var 21 20 24. Och så tackar vi för oss från Radio Adventkyrkan. Och hör du, glöm inte att tacka Gud också. Han är ju faktiskt den som ger mest. Och han tycker om att höra sånt också. Precis som människor. Vi hörs igen. Hej då!